Hej hej! Det är jag, Mr. Woodcraft. Och idag ska vi köra Star Conflict. Och det är lite nytt, ja jag vet. Jag har lite att spela det här förut här. Ja. Typ, och just nu ska vi köra lite grann. Mindre ljud, sådär. Attention, attention! We are entering the sector. Everyone get ready. Håll käften. Jävla idiot. Enemy sighted! Okej, nu. Warning, incoming missile. Missiler, what the fuck? What the? Link lost. What the fuck? Vad är det där för rank? Ja, men vem bryr sig? Kan ni köra med den igen? Sådär. Det var väl du som dödade mig? Thanks for the help. Well done. That's a great start. Yes! Va? Men vad fan? Da? Please. Fire of the missile. Jag ser ju fan inte min sikte ens. Yes. Warning, incoming Nej, missile. missil. Fuck you. Din jävla skitunge. Du, gonna die. What the? Warning, din jävla... I need help. I can't hold on much longer. My missile. Enemy ship destroyed. Yeah. Men, Warning, incoming missile. missil. 2-on-1. Fuck you. Oh my goodness. Nej, jag har ingen missil i din jävla helvete. Bajskorv. Warning, incoming missile. Men vad fan? Vem är det som skjuter fucking missiler? Det är fan någon som spammar med missiler. You're gonna die. Hey. Hey. Du måste... Yes. Men vad fan? Jag skulle döda honom. Alla på mina kills, men jag har inga missiler. Jo, morre. Fuck. Och där är riktiga människor. Jag skulle inte börja köra med mot en data. Nej. Shields down. Ja. Men what? Hur dödar jag inte honom? What the fuck? Jag bara hänger här och Warning, spammar. incoming missile. Eller snipar. Comms link lost. Jag tror att det är dags att byta. Skepp till typ den här. För de två är typ samma. Så den här ska jag köra med.
Den kan vara en chili. Chili. Jag har ingen missiler på den alls, seriöst. Time is running out. Give 'em hell. Yes! Men what the heck? Aj. We're both on the same target. Fire off a missile. Jag har inga missiler, tyvärr. Warning, incoming missile. Incoming. Fan. Ha? Guys. Yes! All enemy ships destroyed. We're going home. Jag tror att det var jag som dödade honom ändå. Den här broken weapon går i röven. Oh, det var nice. Några kristaller. Och jag hoppas... Fan, jag är precis. Men varför? Jag trodde att jag kunde äga land. Men... Okej. Olika medaljer. Skinaljer. Revaljer. Och så vidare. Den här spelen kan ni ladda ner från Steam. Jag tror att de flesta har det. Och kan ni köra sen. Tillsammans med mig typ. Jag väljer den här. Den här menar jag. Det är rank 1 eller 2. Det är mycket bättre. Det är rank 2. Rank 2. Ja. Nej, det är couched on fucking flags. Everyone get ready. I hate it. Heads up, enemy ship sighted. Thank you, I won't forget it. Thank you. Beacon captured. One down, someone's having a bad day. Beacon captured. 2 on 1. That's how we do it. Beacon captured. Damn, our A beacon is under attack. Warning, incoming missile. Warning, shields down. Oh jäklar. Men vad fan? I owe you one. Alla bara tar mina kills. Jag vill inte ha det så. I can't Det handle är this on my sämst på own, guys. sidan. Somebody help. Ändå, han fick en liten damage av mig. Enemy Yes. ship destroyed. Det här
Det var någon Mission problem och accomplished. vi vann. We're going home. Ja. Yay. Champion. Achievement. Jag fick någon fucking achievement. Eller hur fan läser man den här? Skiten, jag bryr mig inte. Oh. Vi hade en premium. That's good. Complete. Vad fick jag för snusk? Snusk. Aha. Nej, jag inte cancel. Den här. Åh jävlar skit. Den här måste jag byta ut till någon annan. Typ. Rank 4. Jag köper den här. Command assigns you a new rank, mercenary. Yes. Congratulations. Ja. Och den här. Och jag tar den här. Okej, nu sås. Du måste ha några missiler. Jag får någon sak. Vänta. Store. Inget. Pass. Inget. Chips. Vänta, vad var det? De där korgarna någonstans. Jag kommer inte ihåg tyvärr. Hejdå. Där är premium shop. Men ja. Vad fan är det? Jag glömde. Fuck. Invite a friend. Nej, tack. Okej. Då pausar jag tills jag hittar det. Och så får vi se om jag har något där. Okej, jag är här nu. Jag har hittat det. Men det fanns inte något intressant. Jag kunde inte köpa något och så vidare. Men ja. Jag hoppas att det är team deathmatch. Och jäklar. Och inte så här, yes. Det är ingen catch. Listen up. We're gonna take out the enemy and get out. Okej, det här är min nya chippet. Fan, det blir min nya chippet. You're gonna die. All the way. Good job, boys. Yes. That's a kill. Warning, incoming missile. Oh yeah. Där är fiender. Warning, I'm gonna kill you. Yes. Oh. Vart är där är det andra fiender? Där.
Vill du ha lite träff av mig? Yes. Warning. Incoming Men var missile. fan kommer det ifrån? Där. Jaha. Fan. Åh jävlar vad snabb han var. Enemy ship destroyed. Good job. Keep it up. Warning. Incoming missile. Oho. Thank you. I won't forget it. What? Comms link lost. What the fuck? What the fuck was that? Vad fan var det där för någonting? Nej, så här går det inte. Nu kommer du få smäll i röven. Eller kanske i ansiktet, men det är säkert i röven. Så, eller någon kommer få det säkert. Men vem bryr sig? Jag måste se någon först. Jag ser ingen. Där. Fan, han är död. They got another one of ours. Warning. Incoming missile. Aha! Thanks for helping me out there. Warning. Shields Oj, down. Enemy ship yes! destroyed. Just a few more ships to go, then we're heading home. Äntligen. Shit vad lite jag skadade. Fast jag... Come on, a little bit more and he's ours. That's coming more. And... Nej, jag måste döda dig. Another kill. I need to kill you. Now. Nej men din helvete. Guys, I'm pinned down. Help! Warning. Incoming missile. Fuck, jag såg den. Just in time, thanks. Warning. Shields down. Okej, det där var för... Sådär ju. Nu. Ni ser att det inte händer något, men det är inte där det skulle hända något. Jag har något på F. Jag vet inte vad, jag ska testa det. Det är typ dubbel damage säkert. Warning. Incoming missile. Men what? Okej, jag måste se den. Jag måste se missilen, vart är du? Vart är själva missilen? Det pipar fast jag... Där. Enemy neutralized. The Och så sector kom is den now på under mig. our Seriöst. control. Då öppnar vi den här skiten. Oh. Och den här skiten. Oh. Men det var inte så bra saker. Okej, nu kör vi en till battle. Och sen, eller kanske 2 battle till. Och så då tänker jag avsluta. 1200 och jävlar. Score. Okej, men då ses vi när det börjar. Jag är här igen. Nu kör vi. Det
börjar om 0 sekunder. Nej, det är Attention all fucking... ships, prepare for battle. We have entered the sector. Det är catch the flag. Eller ibland så är det bra och ibland så är det skitdåligt. Large concentration of enemy ships spotted. Now he's finished for sure. Good job. Men vad fan, din knulljävel. Great job. Där måste jag. Eller dit, menar jag. Lite skada. Lite damage. Lite grann bara. Bara lite grann. Åh jävlar. What the fuck var det där för någonting? Men är det de där saker som skyddar? Aj, hallå. Men din jävla helvete, sluta skjuta, de kan döda mig. Warning, shields down. Du kan ju fan inte döda dem ens. Warning, incoming missile. Somebody cover me. I'm a big at sea. Guys, I'm pinned down. Ja, jag orkar inte mer. Jag pallar inte. Där är. Come on. A little bit more is ours. Okej, nu har vi AB. Beacon captured. Jag kommer inte ta flagga med museet. Det går ju fan inte. Enemy ship destroyed. Yeah. You nailed that bastard. Nej. Jaha, det är skönt. Not this time, bastard. Enemy ship destroyed. One sucker down. Vart är alla? Du kommer vinna nu. Vad enkelt det var. Now he's finished for sure. Haha. Enemy ship destroyed. Nailed that bastard. Beautiful. Sådär. Enemy ship destroyed. Congratulations, boys. Yes. Mission successful. Okej, nu tänker jag avsluta den här videon. Jag hoppas att ni gillar eller tyckte om den. Jag hoppas verkligen det. För jag är inte så känd som alla andra YouTubers. Subscriba, likea, skriv
Trevliga kommentarer. Helst trevliga. Och så vidare. Och jäklar. Okej. Hej då. Vi ses. Kanske imorgon. Och på svenska video kommer det vara just typ imorgon. Eller efter. Ja, och idag ska jag göra en risk också. Men ja, hejdå.